Du lyssnar till Gröning och Blomgren utanför, en podcast producerad av Svenska Epoch Times. Vad vilja Socialdemokraterna? Det var titeln på ett föredrag som en av socialdemokratins pionjärer, August Palm, höll norr om 1900-talet, det vill säga slutet på 1800-talet. Nu så gått sådär 130-140 år och nu tänker vi ställa frågan igen, eller hur Lotta? Ja, det tänker vi göra och nu tänker vi säga det till dagens August Palm, Jag <laughs> Vidar Andersson. Hjärtligt välkommen hit! Stort tack för det! Ja, du, är ju, du är ju en ursosse, är du inte det? Jo, ja, du har varit med i partiet hur länge då? Ja, sen barsben, ja. kan man säga. Jag födde ett litet brukssamhälle där alla var socialdemokrater. Så det har aldrig varit något att fundera på. Så att säga. Nej, och Din resa liksom till Socialdemokraterna, berätta lite om hur, hur du kom dit. För Du har ju du har dels suttit i riksdagen, du har varit en aktiv politiker, du är, du är, är du politisk chefredaktör mm, på mm. Norrkö... Norrkö... Norr... Folkbladet. Folkbladet i Norrköping, ja. Mm. Och, men du är ju ingen sån här vanlig lam typ. Du driver ju dina frågor. Berätta, hur, du, hur, hur kom du hit? Ja, ska säga. Det där är ju ett personligt drag, tror jag. Alltså att, eh, jag har egentligen inte så gett, eh, framåt socialt och så där. Men eh, ibland, eh, så var det på skolgården också. att... Eh, det kunde bli slagsmål. Alltså. Alltså om, om det var någon elak, eller någon översittare. Jag vet inte vad... Jag reagerar. Alltså. Det är, och när jag märker sånt i samhället, i politiken och sånt där, då får jag en enorm frenesi och iver. Jag märker det. Någonstans med modersmjölken har det kommit. Ett personligt drag, helt jag enkelt. Jag tror, tror du inte att det ligger i också... Jag tänker på... Jag är ju själv uppvuxen där. Att man, jag fick alltid rådet att tänk själv, driv dina frågor, förbättra samhället på något sätt. Det var ju inte håll käften och var lojal direkt. Mm. Nej, man, man, man kan säga att min, min uppväxt i Olshammar, och ett litet samhälle, det var, nu säger jag alltså, alla var socialdemokrater, alltså arbetare. Var, allt var i sin ordning. Halvchefen var folkpartister och överingenjören var högerman. Och bodde högst upp på en kulle där. Halv, ja, herrgård nästan kan man säga. Och allt var i sin ordning. Och sen rubbades det någon gång på 60-talet när KDS bildades. För då fick ju de två röster. Henry och Klara Lindquist var brevbärare och SMU-föreståndare. Jättefina människor. Så alltså, den uppväxten, vi hade ju ingen stor politisk verksamhet för det behövdes ju inte. Det fanns ju inga andra partier. Utan nej, det var mycket social verksamhet. Det var dans, det var bingo. Det var så bildade vi en SSU-klubb för att kunna få ha verksamhet i Folkets hus som företaget Munksjö hade byggt åt arbetarna. Det var ett sånt samhälle. Typiskt brukssamhälle, ja, ja, eller hur? Ja, ja, du, har, du har sagt att din livsskola är Hassela. Du har ju jobbat på Hassela i många, många år. Ja, det blev det. Det var ju en slump, ja, som allting är i livet. Jag gick på folkhögskola, Arbetarrörelsens folkhögskola i Småland. Det var 20-22 kanske, eller någonting sånt där. Jag kommer inte ihåg. Och då åkte de runt där och agiterade med na mot narkotika och sådana saker. Vuxna och ungdomar från Hassela-kollektivet i Hälsingland. Då var de på folkhögskolan. Och jag fascinerades på en gång. Inte så mycket av drogerna. Det har egentligen aldrig intresserat mig. Mer än att och dricka lite öl och vin ibland. Men narkotika och sånt där. Jag har aldrig varit inne i den här världen. Men jag fascinerades av de här. och K.A. Westerberg och hans syster. De lämnade sina hemman, verkligen. Alltså bra jobb på en internatskola utanför Täby. Han var internatföreståndare, hon var psykolog. Och sålde allt. Stack upp med fyra ungdomar, fosterbarn från Stockholm här. Och, och köpte en skogsfastighet uppe i Hassela, Franshammar. Och, och drog igång. Var fantastiskt. Alltså jag fascineras av det där. Och, och där bodde jag och mina fyra barn. Med mer eller mindre uppväxt kan man säga. Och, Ja, jag formades där och såg att alla människor är lika, verkligen. Alltså, Den mest utslagna stackare liksom, som bär på 200 års socialt arv av elände. Och, eller jag själv, en ganska trygg person från ett brukssamhälle. Det är oerhört mycket mer som förenar, Så när man får en chans att bo och leva ihop. vilket vi gjorde, Det var det som var själva grejen. Vi bodde och levde ihop. Där. Mm. Och de hade inga permissioner, ungdomarna. Därför att Missbrukare och tjuvar ska inte ha permissioner för då missbrukar de och <går> utan Det är bättre att de är på plats. Så, att säga. så vi gjorde mycket resor, vi var ute och dansade, och dansade. flera gånger i veckan och gjorde resor. och ja, Umgicks, arbetade, i skolan och sånt där. Vad hade du för tanke och vision när du kom in i riksdagen? Vad tänkte du? Vad, nu, vad ska jag göra nu? Nu, är det är dags. Jag var nog inte så väl förberedd. För att säga. Jag hade varit i riksdagen en gång, jag gick i åttan då på på studiebesök. Så här svårt att hitta dit, ska jag säga. Att, nej, det var ohappans, som man säger uppe i norrhälsingland norr Det var ytterst oväntat och oplanerat. Jag var ombud på partikongressen 1990 och hade, vad ska man säga, någon slags medialt genomslag eller nåt sånt där. Jag gick upp i några frågor och visste inte riktigt att det var så laddat. Det var om man skulle ha söndags öppna butiker eller inte. Det tyckte jag att det skulle man ha. Och det var tydligen kontroversiellt. här hade ingen aning om. Nej, och, och sen var det 90-talsprogrammet där om man skulle få skriva inte bara offentliga och kooperativa huvudmän utan också privata. Och det tyckte jag var bra. Jag kommer ju från privat, Hassela-kollektivet det, det påverkade mig mycket. Och det var också kontroversiellt. Vilket det fortfarande är mer eller mindre. Och sen var Det var mycket i, i tidningar och tv. Och sen när jag kom hem igen så fick jag en fråga från eh, lokalradion där. att eh, Ska inte Nej, jag hade... Min förhoppning var att kunna få överta Hassella-kollektivet när jag blev äldre. Men eh, det var två som skulle sluta då på listan, så Då satte de in mig och med Messing. Vi kom in samtidigt. Ja, ni kom in båda två. Ja, ja, jag, kom, jag kom in på sjätte plats. Vi förlorade ju valet då, 91, men det räckte ändå till sex riksdagsledamöter. Vad häftigt. Ja. Sen var du där i nio år. Nej, ja, sju. Sju år? Sju ja, mm. ja vad oerhört. Det kan rekommendera varenda människa att försöka bli. Och gärna ett stort parti, för då har man mycket tid. Du, och Efter det så jobbar du lite med Göran Persson, sa du? Ja, jag var... Före valet 98, jag kommer inte ihåg, kanske 97 eller 96, sånt där, så fick jag någon roll som sakkunnig där på statsrådsberedningen mm. hos Persson. Var en fascinerande person. Det är en, en av de bättre vi har haft, skulle jag säga. Alltså, när det gäller att genomföra saker och ting och hålla tal. Intellektuell. Ja. Han har inspirerat mig oerhört mycket. Och sen, ja, ett, tu, tre, så ringde de från Folkbladet då och frågade. Då ägdes det till 10 procent av den lokala arbetarrörelsen. Folkbladet har gått i konkurs. Och den var ju köpt av Norrköpings Tidningar. Den stora tidningen där, stora borgerliga tidningen. Det var den första då som köptes av, av den stora tidningen bort. orten. Men arbetarrörelsen hade 10 procent och fick utse då redaktörer, chef och politisk redaktör. Och då ringde Laban mig, salig i åminnelse, han gick ju bort för många år sedan, och, och frågade om jag kunde tänka mig det. Ja. För de hade haft ungdomar, framförallt unga kvinnor, då, som politiska redaktörer. Och på den tiden så, ja, man satt man och skrev och så sneglade man uppåt då, regeringskansliet, om man kunde få jobb. Och det fick de ju ganska snabbt, så det var omsättning. Då tänkte de att måste ha en äldre som har framtiden bakom sig. Och, och då lovade jag att ställa upp på tre år. Skriva. Nu har det gått 20 snart. Ja, ja. Så, nu, nu har vi fått en bra bild här av Vidar Andersson och var du finns i landskapet. Min mycket amatörmässiga bild av socialdemokratin historiskt har varit att först var det klasskamp. Sen kom Per Albin in på banan och tonade ner det hela och sa att vi ska bygga ett folkhem. Det handlar inte om att en klass ska sluta en annan utan vi ska få till ett samhälle som funkar för alla invånare. Och sen höll man på med det i ett halvsekel åtminstone. Men jag har svårt att se vad är den röda tråden, ursäkta vitsen, i socialdemokratin idag. Vad är den bärande idén? Här skulle jag vilja höra dina tankar. Mm. Ja, alltså, Den bärande idén har ju blivit att vara ett regeringsparti. Och Det där uppfattar ju många som kritik eller nedsättande omdöme, men det är det inte för mig. Utan De sista hundra åren, de, de åren har Socialdemokraterna regerat 75. Så detta är ett regeringsparti även om vi nu är i opposition. Så är man ett regeringsparti i sin egen bild och värld. Alltså, man är inget oppositionsparti utan det är ett regeringsparti. Och, eh, jag håller med dig Jan, alltså, du hade hela den utvecklingen. Bygget av ett, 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 ett väldigt rikt och starkt samhälle som Tage Landers sa. Ja, som eh, också fanns en inneboende moral i. Alltså, när, man, när man byggde upp välfärdssamhället. Och jag vet när jag var i, i riksdagen, jag satt i, i konstitutionsutskottet och läste mycket och diskuterade mycket med eh, Fantastiskt välutbildad och, och personal på utskotten där. Alltså, jätteduktiga domare och jurister allihopa nästan. Var, och lagkloka, läste allt som fanns. Då läste jag Gunnar Strängs eh, proposition där man införde socialförsäkringen. Och hur man argumenterade för att den skulle vara tredelad i finansieringen. Dels av de försäkrade själva, för de var ju förmånstagare, alltså arbetarna. Och dels av eh, arbetsgivarna via en arbetsgivaravgift eftersom de gynnades av det här, så att säga, av, av ordning och reda på, eh, på, på arbetsmarknaden och att arbetarna kände sig trygga och hade det bra. Och en tredjedel av skattekollektivet som helhet eftersom alla gynnas av att eh, det är ordning och reda på arbetsmarknaden. Och, ja, han uttryckte sig elegantare än vad jag gör nu, men det där fångar mig alltså, hela tiden. Det var inte välgörenhet, detta var solidaritet. Och solidaritet är liksom ett Upplyst egenintresse intresse kan man säga. Så att eh, okej, okay, jag hjälper dig och du kanske hjälper någon annan. Och tillsammans då, så, så, så ser vi till att eh, det är ett bra samhälle det är går hem. Man, man gör sitt bästa och man kan sträcka ut en hand till varandra. Typ. Hur mycket av det här är genuint socialdemokratiska idéer kontra idéer som låg i tiden? Menar, den första sociala åtgärden i Europa det var ju Bismarck i Tyskland och det var ju mest för att se till att det inte blev revolution. Men jag tror mm. att de som var först med att införa semester och pension och såna här saker. Och Jag kan ju se att om jag tar Tyskland som exempel, där är det ju kristdemokrater suttit vid makten i stort sett hela efterkrigstiden med lite socialdemokratiska inhopp. Men mm. de har fört egentligen samma politik mm. när det gäller sociala. Så alltså Tittar man i Västeuropa som har gjort väldigt snarlikt i alla länder, om vi räknar bort och USA, de har gått sin egen väg. Hur mycket av det här är så att säga genuint socialdemokratiskt kontra så här gjorde alla, fast med lite olika varianter. Ja, det är, men så är det ju. Jag menar, kristdemokraterna i Tyskland det är ju, går att jämföra med, med oss socialdemokrater. Det märker jag ju när man pratar med dem, inte minst nu när de förlorar valet. Och jag var på ett möte här i Stockholm där det var några av, av förlorarna här och, och talade. Och de påminde precis som oss när vi förlorar. De kunde inte fatta någonting. <laughs> liksom hur det här gått till. Och hur, någon, hur någon annan skulle kunna re regera. Och, men de beskrev väldigt... Eh, Målande där hur de hade fått frågor om, hela tiden om framtiden. Och vad vilja framtiden, ja, framtiden alltså, och det kände jag igen starkt alltså från socialdemokratin här. Att, att framtiden, den är väldigt nära. Alltså, den är imorgon, då tar vi tur med den dagens problem. Och då skapar man framtiden. Alltså, det som har, har hänt, man hamnar i en lång förvaltningsfas eh, av, av samhället. Och det ska jag säga det är ungefär där socialdemokratin är. Att, att, att regera det kräver ju att varje morgon så måste du fatta en massa beslut. Mm. Och Det är ganska rimligt då att den långsiktiga politikutvecklingen kanske får stryka på foten, för det här problemet måste lösas före klockan 16 idag. Mm. Och nu har socialdemokratin gått i opposition. Det betyder att här har man ju en möjlighet att jobba med politikutveckling. Vad skulle du vilja ge för råd då till, till socialdemokratin idag? Vilken politikutveckling behöver man jobba med under de här oppositionsåren? Ja, man har ju satt igång ett antal arbetsgrupper nu och, och skolar in yngre. Sju av de här arbetsgrupperna tror jag leds av så här yngre. Lovande socialdemokrater och det är jättebra. För när man inte har regeringskansliet att skola in ungdomen i, som man har kunnat göra hela tiden, för att försörja sig med vettiga bra ledare, vilket de flesta är, inte alla, men de flesta liksom är det. Och då gör man det nu i de här arbetsgrupperna och det tror jag är riktigt. Och sen, vi är ett uruselt oppositionsparti eftersom vi inte har övat på det. Vi vet inte vad man ska göra. Nej. Nej, jag tänkte på det, Du var inne på Gunnar Sträng. Jag vill hoppa tillbaka dit för att var det 74 som han bodde i en lägenhet i, I Gamla, gamla stan? Ja, ja, och så sa han att nu, nu har jag gjort mitt, nu är Sverige färdigbyggt. Mm. Och sen kom då kraschen kan man väl säga, för socialdemokratin 76 mm. med det valet. Som jag tänker att det måste ha varit den värsta valrörelsen som någon överhuvudtaget kan råka ut för med mm. löntagarfonder, med Ingmar Bergman som mm. blev gripen, Atrid på Pomperipossa. Men efter det då kommer de ju in i en annan fas, lite grann, som Jan också var inne på. Alltså, då blir de ett parti som alla andra. Och så kommer det kris på kris på kris. Och då börjar ju också högervridningen. När man börjar anpassa sig, med Tony Blair till exempel i, i Storbritannien. Och EU har ju påverkat ganska tydligt också. Liksom hur man, alla partier börjar tycka lika. Och där blev det ett ganska stort problem som kom upp för socialdemokratin. Och så försvann kollektivanslutningen dessutom. Mm. Ja, jag håller inte riktigt med om den där beskrivningen. Den är ju populär. Vill säga man talar om någon slags eh, någon gång. Det var bra tills de sköt Palme och sen gick det åt höger och sen gick det åt helvete. Ungefär som så. Mm. Ja, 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 jo visst. Men sen, alltså, du har en... Vad eh, ska jag komma ihåg att Socialdemokraterna är, i mer än hundra år har alltid, i varje val, varit det största partiet och är fortfarande. Och, eh, där i ligger ju en bedrift. Alltså, det är inte ett parti bland andra än. Utan den största skräcken för Socialdemokraterna är att bli ett parti bland andra. Som liksom, om du tar... Att vi skulle haft en finsk utveckling där finska socialdemokrater kan gå ut och in i regeringar med, med högern eller med Centern. Och det är ingen konstigt med det för man har alltid gjort så. Här har ju Socialdemokraterna, alltså, det är ett väldigt socialdemokratiskt samhälle man ska komma ihåg det. Efter den totala dominansen av regeringsmakten. Alltså, de flesta i politiken, de flesta människor som hänger med och så vidare. Alltså väldigt många utgår från att socialdemokratin är någon slags modell eller norm som andra måste anpassa sig till. Och jag skulle säga så här, min bild av socialdemokratin, den behöver inte vara sann naturligtvis. Men min bild, det är att, att socialdemokratin någon gång ungefär där mellan 30 och 40 talets efterkrigsprogrammet i, början, i mitten på 40-talet och annat. Då går socialdemokratin definitivt en annan väg. Man bestämmer sig för att eh, ta hand om samhället. Säga, definitivt. Så man avfärdar detta med klasskamp och med allt sådant. Och sen ibland, man har gått fram och tillbaka. Socialdemokraterna de kan ligga till vänster i retoriken i politiken. Man kan ligga till höger. Man kan ligga lite mitt i och så vidare. Det beror på vad det är för tid. Vad det är för värderingar. Vad regeringsuppdraget kräver. Alltså, det är liksom det är vad regeringsuppdraget kräver. Ja, men, Titta bara på de senaste perioderna. Det har varit en högerdominerad riksdag sedan 06. Kraftigare och kraftigare. När SD sen kom in. Och nu har ju de gått till höger definitivt. Det var ju inte från början, men nu är de där. Men ändå har sossarna regerat i stort sett. Huvuddelen av tiden. Jag har en liten reflektion där. Vi är på något vis marinerade av två ideologier i Sverige. Dels kristendomen, dels socialdemokratin. Mm. Jag roar mig med att se att de svenska ateisterna de är lutheranska ateister i väldigt stor utsträckning och den svenska högern är en väldigt socialdemokratisk höger. Ligger det någon tid i den observationen tycker du? Ja, alltså högern har ju högern har inte lyckats etablera sig. Man ska komma ihåg att de borgerliga partierna har ju i olika val varit större än socialdemokraterna och hade kunnat bilda regering även med vpk. Alltså Vi räknar in vpk stöd för sådana hade man kunnat göra, men man var ju mer osams med varann på den borgerliga sidan. Än man var. Det var ju först med Carl Bildt och definitivt med Reinfeldt som det kom en riktig allvarlig utmaning alltså mot, mot Socialdemokraterna. Men högerna har varit, har varit för vek. Alltså det är inte lätt att utmana Socialdemokraterna. Det är inte lätt att vara moderat. ska jag säga. När man ser, alltså, för Du har några gängse så här att... Ja, betala skatt är bra. Eller, och att sänka, Sänker man skatten så tar man från det allmänna. Det är vedertaget. Det är enormt. Och Det är jättesvårt för dem att mena att det är människornas pengar. Ja, vi ska vi inte betala in mer skatten än vad, vad som behövs? Eller? Och direktörer är slämma. och fattiga är snälla. Det finns det, så Det är en svår resa. Mm. Men det, det, det som är... Alltså, All, det är en väldigt allvarlig utmaning nu. Det var allvarligt med Reinfeldt. För han la sig väldigt nära Socialdemokraterna. Ja, det gjorde han. Ja, väldigt de nära. kunde inte hantera det. Nej, nej. Nej. utan De gick och skrek samma gamla höger. Och jag försökte tala men nej, det är inte samma gamla höger. Det är mycket farligare höger. Vi är för kollektivavtal. Ja, mer kollektivavtal. Öppna era hjärtan. En socialdemokratisk höger. Ja, ja nej, men alltså mer i och med att so socialdemokratin präglades oerhört mycket. Jag menar, Folkpartiet, alltså nutida Liberalerna, var ju med och införde löntag fonder Förstår jag? Det var ett, ett samhälle som... alltså, de var, Socialdemokraterna var verkligen mitten av det politiska universum. Och att man kan vara så... Det här är min... Det är inget hemmabygge, utan det är naturligt egentligen. Va? Men, alltså att stora partier är stora därför att de vill växa, vill vara stora och att de har killed sina darlings för jättelänge sen. Ska du växa? Så måste du vara beredd att anpassa dig. Att du verkligen vill växa. Och det stora nya som har hänt, det enda som har hänt egentligen sen efter andra världskriget, det är ju Sverigedemokraterna som har kommit in i riksdagen. Mm. De är som Socialdemokraterna. De vill växa. Mm. Det där kommer jag ihåg från Henrik Jönssons intervju med Jimmy Åkesson. När han att, ja att det här och det här och det här som ni sa för några år sedan det har ni ju tonat ner eller tagit mm. bort. Och så. Och Jimmy svarade ja man kan vara spetsig när man är ett 5 parti men vill man vara ett 20 -parti, då kan man inte skrämma bort alla sina väljare utan då måste man plocka bort allt för spetsiga åsikter och så. Och Det där kan vi ju se hos socialdemokratin också. Klasskampen åkte ut. Det gick inte att behålla den om man skulle bli det där 50-procentspartiet. Nej, precis. Och att, att den åkte ut. Jag menar, När du, när du bryter fram, jag menar, då, var, man ska komma ihåg, då var ju eh, Socialdemokraterna och de fackligt aktiva av 1870 och 1880-talet, de var ju lika föraktade som var Sverigedemokraterna. Absolut, ha, ja. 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 Och, och liksom, eh, från De satt liksom... dessutom med fängelse Jag tror 48 ja. år sammanlagt. Ja, visst. Det var hårda tider och då var man spetsig som tusan. Det var ju rösträtten, det var åtta timmars arbetsdag och det var många här Välfärdssamhället mer. Man slogs liksom för att det allmänna skulle ta hand om sjuk, Sjukförsäkringar och såna här saker. Det var väldigt spetsigt. Det var arbetarnas väl och bostäder och där. Men sen när det väl man slog ansträngar bredare så kom man ju till vägval där och då gjorde man, då, då gjorde man det vägvalet att, att den här spetsen, jag menar, utan det bästa sättet att skydda arbetare och vanligt folk, det är att bygga breda allianser som ställer upp på det. Hela ATP-striden, ATP avgörande på 50-talet, man bygger ut ett pensionssystem som framförallt var gynnsamt för tjänstemän. Och varför det? Jo, man bygger en allians för att skydda arbetarna och för att säkra välfärdsstaten. Det tycker jag nästan är deras största liksom framgång. Att de i princip gjorde de hela Sverige till socialdemokrater. Mm. Och jag menar, det börjar ju redan med Branting 25. Vi vänder oss till alla som gör ett samhällsnyttigt arbete. Mm. Man tog bort klasserna 1920 och så vidare och så vidare. Men idag går de ju nästan åt andra hållet. Alltså Med Stefan Löfven och SDs intågande i riksdagen så har det ju blivit en ny socialdemokrati. Som är ganska aggressiv och som pekar ut folk. och Som lämnar en del av sina arbetare bakom sig och får vinna på Östermalm bland, med tanterna med Chanel-väska och blus istället. Alltså, hur mår Socialdemokraterna idag och är det här rätt strategi? Ja, socialdemokraterna idag mår inte bra eftersom vi inte har regering. Och man famlar famlar sig fram och det säger jag heller inte på något nedsättande sätt utan det är så att det, man vet inte riktigt vad man ska göra. Om vi tar Moderaterna till exempel, de, de skriver idéprogram vart femte, vart tionde år och diskuterar jättemycket, är vi liberala, är vi konservativa och så vidare. Sånt där håller inte vi på med. Nej. Utan, nej, det har vi inte gjort för, vet, på 60-70 år, skriver så, håller på med sånt där. Utan vi är de vi är beroende på vad som krävs. Du kan tänka dig att ta de här avtalen nu som vi har haft en avtalsparlamentarism då, med januariavtal, decemberöverenskommelser och allt vad det är. Det gäller ju fortfarande för Kristersson i viss mening kan man säga. Han har ju ett avtal med Jimmy Åkesson. Utan att ha, gick med, jag menar arbetsrätten då som, ja, vad ja, fan. Vi skiter i det. <laughs> ja, nej, nej, nej men alltså, var dag har sin börda. Och så är det. Och det finns ju gränser naturligtvis. Men jag har väldigt svårt att tänka mig var den gränsen skulle gå. när Socialdemokraterna frivilligt skulle säga att nej, vi går i opposition. Eftersom vi kan inte re regera på andras budgetar. Vi kan inte regera och genomföra allmänborgerliga förslag för, för många. Utan vi måste ha något eget. Utan det ska mycket till. Man är ju sårbar då. Alltså, för vi är ett nytt läge. Alltså, två av de tre stora måste vara på samma sida för att vi ska kunna regera med majoritet framöver kommer inte alltid vara så, men är det en bra framtid så är det så. Och eh, Det är det stora problemet. Alltså. Och Socialdemokratin vrider och vänder på så här men det är kopplat till regeringsfrågan. Vilka ska man regera med? Ja, man hoppas ju fortfarande kanske från och till lite så här på Liberalerna. Ja, Men de brunsvärtar de ju så in i bomben. Ja, det är ja, rätt just, väg? Ja, ja, just nu är det det. Alltså man ska tänka så, för Nu handlar det om att få över Centern. Mm. Och de har, centern har inget emot att man är elak mot Liberalerna. Men sen är det frågan hur man ska få ihop det. Men det, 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 det är ingen högerlutning. So, socialdemokraterna behöver, precis som man har VPK, eller vänstern, då har man kunnat skylla på dem. Ja, för att regera så måste vi ha dem glada, då och då. Jag minns, jag var ombudsman i SSU, jag var så Då var jag här i, i, i Stockholm på förbundet och då hade man Tvingas, Palme hade tvingats göra en uppgörelse här med, med, med Vänsterpartiet om, om, om sen heter det då på mjölken, Mjölken skulle bli fyra öre billigare liten i alla fall, genom vänstern. Mm. Och Palme, jag kan inte härma hans röst med hans hesa röst, han satt där på podiet och fält jämte och så säger han ja, fyra öre, fyra öre. Det är väl VPKs eh, största framgång sen ryska revolutionen. <laughs> Vi behöver också kunna luta oss mot högerpartier, som man kan förklara högersvängar. Och som banan ser ut idag så har ju Moderaterna lyckats att få med sig Sverigedemokraterna. Att få folk i acceptans för det, vilket är helt otroligt egentligen. Att det gick så fort. Alltså att Moderaterna sa ja till det och man fick en majoritet med hjälp av Sverigedemokraterna. Och så högerpartierna är ju insydda just nu hos Kristersson. Och då återigen så finns det bara att gå till vänster. Och där finns jättesvårt att bygga en vettig majoritet. Jag kan inte se hur det ska gå till. Och det är det som är dilemmat. Mm. När, jag, när jag lyssnar på typ Jan Emanuel och liknande socialdemokrater om vi tittar på klassisk socialdemokrati om vi backar 40-50 år. Och någonting, då, då var det Sverige, mur mot omvärlden, väldigt lite invandring och liknande. Ganska mycket av det, då, det där finns ju idag hos Sverigedemokraterna och det är ganska många, framförallt industrisosar industrisossar om jag förstår till det rätt, som har gått till Sverigedemokraterna. Skulle det finnas en möjlighet för de två S-demokraterna-partierna att närma sig varann men om, om socialdemokratin gick tillbaka till en mer restriktiv hållning vad det gäller invandring, lite mer ordning och reda i socialförsäkringssystemen och så vidare. Jag upplever inte att Sverigedemokraterna egentligen är ett väldigt borgerligt parti. Åtminstone inte när det gäller ekonomi och så. Nej, de är, Sverigedemokraterna är inte ett dugg Jag åker runt på alla partier och, och pratar med dem. Jag tycker det är roligt och spännande att försöka förstå hur partierna fungerar. Och, de växande partier som vill växa, det är en grupp för sig. De andra vill inte växa, det är därför de är små. Och, för de vill inte släppa sina snuttefiltar. De är ideologiska. De säger att har en idé, den är sann, den kan vi inte kompromissa med. Nej, varsågod, säger folk, ni får 5 Det är inte fler som, som tycker så. Men växande partier, som Sverigedemokraterna är, som Moderaterna var på väg att bli. Kom ihåg, över 30 med Reinfeldt två gånger. Och... Det är där alltså, säger, likheten finns men det är också där som gör att jag håller det för ja, smått osannolikt alltså att Sverigedemokraterna och Socialdemokraterna skulle finna varandra. Vi är för lika. Det är jättesvårt att samarbeta med två ganska stora partier som är lika. Det finns ingen... Var, var, varför det? Vi kommer att slåss om samma väljare, slåss om samma frågor och så vidare. Här om du tar Kristerssons, då kan det uppdelas så att Moderaterna de kör med den ekonomiska politiken och med justitiefrågorna. Och sen, är det skola och sånt där då får Liberalerna ta det. Och Är det sjukvård och annat så får Kristdemokraterna ta det. Och är det invandring och så, så får Sverigedemokraterna. Man har fördelat, alla kan bli nöjda. Men skulle sossarna och Sverigedemokraterna köra ihop och sossarna skulle röra sig mer åt det arbetarkonservativa hållet igen. Vilket inte är omöjligt att man gör om 10-15 år. och sånt där. Men då blir det hård konkurrens alltså, inom det blocket. Och jag tror inte, utan då, då, då ligger det snarare, om vi utgår från det här, två slår den tredje. Så tror jag mer man ska ha spaning på, inte nu på en gång här, men om det skulle ske så, så är det ju SOS och moderaterna. För vi slåss inte om samma väljare. Övergångarna är inte stora alls mellan, jämfört med alltså, övergångarna mellan s och sd. Nej, där har man nästan delat upp väljarna också. Ja. Ja. Vad heter den partiledardebatten? Du såg den. Ja, ja. ja vad säger du? Ja, det var väldigt tjafsigt. Ja. Ja. Det var ju en ilska också och så mycket liksom, ja, hat nästan. Vad händer med demokratin i ett sånt här läge? Ja, man får vara lite försiktig. Jag, menar, jag upprörs ju sällan, jag är inte upprörd nu heller. Men, alltså, men att du har en... jag tycker nog Socialdemokraterna och Magdalena Andersson får se upp så man inte far iväg för långt åt det här. Med. Alltså, med, nu verkar det ett tag som man skulle ha släppt det här med och, och jämföra Ulf som med de som släppte fram Hitler och Åkesson med Hitler själv. och sånt där. Utan man har släppt det för man säger att det bär inte. Nej, de har förlorat på det närmast. Ja. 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 Det skriver man ju indirekt i sin eftervalsanalys. Eftervalsanalyser är väldigt bra. Då är partierna som ärligast för då är valet avklarat. Då skriver man... Men nu har man återkommit med det här med liksom att ehm... Ja, jag läste i tidningarna här att, liksom, att det är väldigt amerikanskt. Liksom, att Sverige förlorar sin själ och är på väg och genom det här, genom Kristersson och SD och så vidare. Och att, ja, att det nästan är illegitimt alltså, att ha en annan regering än en socialdemokratisk. Det, det är så man får tolka det. Och, och det är ju det är att ta i. Jag vet, det är, det är ballonger, man provar. Men man kan inte prova vad som helst, tycker jag. man får, får ta lite vackert. För ute där i stugorna det det, finns det folk som tror på det. Det kan vara otäcka jävlar som tror på det. Som tror att man måste skjuta en bomb här för att få stopp på de här. Eller skjuta någon. Så man får, man får passa sig. Jag tycker man har, alla har ett ansvar. Men du, Jag bara tänker bara snabbt. Nu är det väl lite från det borgerliga hållet också. Jag kan tycka att det är en tendens på att nu ska man liksom kuva Socialdemokraterna. Jag tänker lotteriverksamhet. Ja, ja, ja. Nu tog vi makten, nu ska vi ta pengarna. Nu gör, rör man om i, i liksom utnämningsmakten. Och det borde de ju egentligen klara, för de är ju ganska bra på att ha den själva. Men det är ju lite grann ett, att man försöker se på från den borgerliga sidan, tycker jag. att Ett, ett systemskifte ändå. Ja, det tror inte jag. Utan Vad jag ser det, här, det är psykologisk krigföring. Alltså man gör det. Man gör det som Socialdemokraterna är mästare på, alltså reta motståndarna. Ja. Jag vet, Och Magdalena... Han... SD är mästare på det också. Ja, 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 han är, han är superbra. Men alltså, Också det är en, en likhet alltså, mellan partier som vill, vill växa och se sig som maktpartiet. Ja. Sverigedemokraterna har det, i sig. De har det i sig. Det är ja. högerpopulismens idé. Ja, precis. Men, men som allt mer... Nu är de regeringsunderlag och nästa gång vill de vara i en regering, regering alltså som alltmer anpassas till regeringsuppdraget. Och de är inne i en sån process. Och Det kan ju gå och helsike för dem också men, jag menar, men om det går bra så är de, inne. är de inne i en sån fas. Och det här med psykologisk krigföring. Alltså man säger att, att reta... Jag vet Göran Persson var ju otroligt bra på det. att reta Bosse Lundgren, moderatledare. Han bara sa någonting om skatter eller vad som helst så gick Bo Lundgren igång och förstörde för sig själv. Alltså sina inlägg och nu hoppas man ju och man har ju delvis lyckats. Man retar Socialdemokraterna med att sätta, tillsätta en utredning. och kommer inte stoppa några partilotterier. Det går ju för fan inte. Utan man retar dem och säger att ja, det här det måste vi titta noga på. Och de går lite i fällan i sin egen fälla. Jag trodde inte det. Man går i topp och gör ett en huvudsak. Skriver stora artiklar. Alltså att det är status här om de tar lotteriet. Alltså. Så de har gått lite i egen fälla där. Det är en psykologisk krigföring. Alltså det. De är inte ute efter de där pengarna. Det kan, få. Det kan inte jag tänka mig heller. Men, ja, men du har rätt i det. För Det är nästan det som pågår i, mm. i vår politik ja, nu. Ja, Psykologisk krigföring. Ja, och för väljarna är nog kanske inte det det bästa. Nej, nej. nej absolut inte. Och sen... Utan det är ju sakpolitiska... Ja, sakpolitiska lösningar, är egentligen det som är. Och sen, ja, jag är orolig också nu för det här elstödet man har infört. Det är så jäkla mycket pengar. Jag menar, de, här, de här pengarna ska ju Svenska kraftnät då bygga ledningar för och snabba på processerna så vidare, som man så snabbt kan bygga. Så ska de delas ut som någon jävla bananrepublik. Alltså, det där oroar mig faktiskt. Det, är, om det är vi ska bättre att sänka skatten. Ja, eller ja, Det vore väl ja, det bästa. Det var enklare, Enklast. Förstår du? Det, här, ja. och det blir fusk och det blir manipulationer och folk, alla blir arga nästan. Vet du. De får för lite och någon får för mycket. Och, ja, du vet. Jag hoppas, för ska man fortsätta så här? Vad är nästa stöd? Då, vet du? Ett, tu, tre ja. så sitter vi där och kastar ut pengar hela tiden. Ja, just det. <laughs> Det börjar lida mot sitt slut, eller hur? Visst är det så? Jag har en fråga som jag tänkte ställa till vidare och se om man kan svara på den. Som inte har med Socialdemokraterna att göra. Vet du vad det är för likhet mellan dig och mig och Paul McCartney? Nej, den var svår faktiskt. Mm. Ja. Vi har alla haft all English sheepdog-hundar och jag har det fortfarande. Har du det också? Nej, de är tyvärr i hundarnas ja. ja. Det är nog Paul McCartney. Så. Ja. Vila i frid får vi säga. Ja. Ja. Ska vi sätta punkt i diskussionen där då? <laughs> tack vidare Andersson för att du kom och delade med dig. Amen. Jättestort tack att få gästa er fina studio. Här. Tack så mycket. Tack.